Kristus, han har sagt, jag är med er alla dagar in till tidens slut. Det här jag lärde mig, att Jesus är med oss alla dagar. Och det är han ju, även om man är ensam och rädd. Den här låten vi ska ta nu, han heter Rymdraket. Man kan åka till månen i en rymdraket. Eller ta en tur till en annan planet. Man kan åka båt till USA eller ett plan till Moskva. Men kom ihåg, du är aldrig ensam. Han finns alltid i din sida. Jesus sviker aldrig dig. Så, ska vi köra på rum? Det är dans på den, va? Den är svåra dansen. Är den där? Så där svår. Ni får ställa upp och hänga på. Kom igen, Perry! Shut up.